Hej! Jag har så mycket godis på mitt bord just nu. Hej på er! Det är söndag, tänker ni. För det är söndag också. Och jag brukar ju vanligtvis ladda upp på måndagar. Men det är nämligen så här att nu har jag blivit taggad av Dual D Gaming att göra Marabos chokladhus. Så den här videon kommer på söndag istället för måndag. Det kommer alltså ingen video imorgon på måndag. Så vi kör igång! Så jag hade tänkt mig att det ska se ut typ något sånt här. Ett slott. Jag har gjort en ritning helt enkelt. Så jag skulle göra allt som står i min väg för att försöka få den att se ut precis så där. Det kommer bli jobbigt, absolut, men jag kör ändå. Så vi kör väl igång då. Ja. Oh. Nej men. Ah! Det här är hur mycket choklad som helst. Så. Så det här är den chokladen jag har. Jag ska göra ett slott av det här. Oh, om ni inte visste det så går kex sönder ganska lätt. Jag antar att de är trasiga nu så. Jag tog lite kartong till hjälp för att få den att stå rätt. Jag hoppas att det inte gör någonting. Och. Sådär! Vi har första väggen klar. Nu ska vi hit med kortsidan också. Kortsidan är på. En till kortsida! En till långsida ska dit. Jag råkar förstöra långsidan. Nej, kortsida har sönder. Vi testar den här istället, den kanske inte går sönder. Åh, jag fick på handen. Det här blir inget slott. Jag undrar vad det skulle kunna vara för något. Det ser nästan lite mer ut som ett radhus just nu. Eller en husvagn! Och en husvagn behöver ju hjul. Ja, det får väl bli en husvagn då. Men de måste ju i alla fall ha fönster på den också. Jag tror de här kan passa ganska bra som fönster faktiskt. Vi sätter väl på en där tycker jag. Vi behöver få på en dörr på husvagnen också så man kan komma in i den. Jag tror den ska sitta typ där. Du kan inte vara en sån här liten sak här fram också som man typ lägger grejer i, jag vet inte. Hur ska man göra en sån då? Men först behöver vi nog piffa upp den här lite, nonstop. Så nu tänkte jag göra den här lådan som ska sitta där fram, ni vet den som vi pratade om nyss. Men om jag ska kunna ladda upp en video när jag sitter här i husvagnen behöver jag internet, en antenn. Nu är det dags att pynta gården. Och mitt chokladhus är klart och det ser ut så här. Jag är så nöjd. Det blev inte exakt som vi hade tänkt kanske, men jag är glad ändå. Så tack för att ni har tittat på den här videon. Ifall ni tyckte det var kul, tryck gärna på tumme upp. Jag taggar Emma Lucetti att göra den här videon för att se om den blir bättre än min Emma. Följ gärna mig på alla sociala medier, så finns det länkar där nere i beskrivningen som vanligt. Vi ses inte imorgon, vi ses nästa måndag. Puss och kram, hejdå.